ับรถไอ้ชดอ่ะlägg om lite bakåt där. Att bilen har legat på sidan en gång. Åh, oh, kamera, regn. Jaha, ska gå fram. Lite fram och till bara. Ja, vi ska vänster oss över den. Jag har sett den. Jag har kört över den stocken här borta någon gång, tror jag. Ja, men kör rakt fram bara en liten bit så fortsätter vi. Kollar vi sen. Thank you.
Johans bil. Ja. Det är ju inte så att man ska tänka på automaten. Den är så väldigt växig. Vi är framme vid bilen.